Итак, скави, Лёра, улика, фликфлана. Все холдом плиет. Пипа. Вашим перфей. Я кумэ тонла. Ja. Den är lila. Så lila, vilken vill du ha, Alex? Ja. Den? Ja. Och så, flytta på dig. Här. Var? Vilken färg? Titta, ja. Perfekt. Så. Han vill lita. Oj, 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 jag ramlade. Hopp, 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 ramla inte. Vi viker så här i mitten. Helt bra. Helt, helt bra. Jag är klar. Ja. Sen har vi... Ja, bra. Vill du också ha? Ja. Okej, vi gör det här. Alice behöver inte perfekt. Så vi tar den. Det här. Och gör så här. En sida. Och gör så här rakt. Vi måste Vilken ha sida som helst. Man tar den här sidan igen. Och sen gör man rakt. Titta, bilden. Så. Och det här är bra. Ja. Och sen vi gör den sista. Nu får vi testa. Jag ska testa och köra min. Ner från trappan. Det är lite obalanserat nu. Ska jag hjälpa? Är det här rätt? Ja, jag tror det. Vi ska testa. Och då får vi se hur det ska flyga nu. Vad ska vi se? Mamma, kan du fixa upp mig? Wow! Min bramma är bra. Titta, det är bara... Wow! Det är bara ramla. Vingarna. Nu går det stilla när de... Så här. Vi tar, oh! vi tar båda och drar ner. Så här. Ja. Så här blir det. Jag undrar, vad tror ni, vad händer då? Vi tar så här. Att den kommer gå ner. Ja, jag tror det. Så här. Whoop. Så här, kolla. Ja.